Hej och välkomna till en ny video. Denna video är i samarbete med Jotex och jag sitter just nu i mitt stökiga sovrum här, men det här ska fixas. Nu kommer jag spela upp ett klipp för er som jag spelade in för några veckor sedan när jag målade dessa.
sådär, då var vi äntligen klara och vi blev verkligen sjukt nöjda. Det är väldigt mycket mysigare nu och jag älskar den här inredningen. Det är så här lite touch av indisk. Och tempeltavlorna blev verkligen hur bra som helst i vardagsrummet. Det kanske blir så att vi har oss och sänggavlar i framtiden, men just nu passar de ju perfekt där. Tack till Jotex och tack för att ni tittade på den här videon. Blah. Jag har typ spelat om det här 100 gånger nu för att jag är så trött och hungrig och vi har beställt pizza. Men vi hörs snart igen. Puss, puss!